Imorgon ska ju Mosaik åka på New Age-mässa. Harmoni Expo i Solna. Och vi ska be för det ikväll. Och som introduktion så tänkte jag läsa ur den bok som fanns tillgänglig på mässan förra året. Sökaren, som Anita Barker har sammanställt. Med olika personer som haft bakgrund inom nyandligheten och som blivit kristna. Så först tänkte jag läsa här vad Rut skriver. Efter många år i mörker har jag funnit ljuset genom Jesus. Och jag vill nu berätta något om min bakgrund och vägen fram till min befrielse. Jag är uppväxt i en kristen familj. Mina föräldrar lärde mig som liten att be och jag fick tidigt ett nära förhållande till andliga ting. Det jag inte ville ha däremot var den Gud som mina föräldrar trodde på. Olyckliga omständigheter som inträffade bland de kristna i mina föräldrars kyrka hade satt djupa spår inom mig. Och min besvikelse gjorde att jag som mycket ung tog avstånd från den kristna tron. Detta innebar dock inte att jag stängde dörren till den andliga verkligheten. För jag visste att det andliga existerade och jag var nyfiken på att få veta mer. I tonåren kom jag i kontakt med en grupp människor som bejakade andliga krafter. Och detta fascinerade mig. Jag fick snart del av dessa krafter själv. Jag hatade kristna och ett av mina motiv var att förgöra allt som hade med den kristna tron att göra. Efter en tid blev jag upptagen i den inre kretsen eftersom jag genom olika ceremonier blivit delaktig och hade lätt för att ta till mig dessa krafter. Mina andliga gåvor utvecklades mer och mer och under en ceremoni överlämnade jag mig till den högste, det vill säga Satan. Efter ytterligare en tid så blev jag genom blod invigd till att bli överste prästinna. Genom den häxkraft jag hade fått del av förbannade jag människor som på något sätt stod mig emot, speciellt andliga ledare, med sjukdom, ekonomiska problem, äktenskapliga problem och otrohet. Efter några år så började jag ta avstånd ifrån denna sekt. Vid den tiden mådde jag mycket dåligt av de olika fenomen jag tagit del av. Jag började så småningom använda vit magi för att hjälpa människor genom healing, kristaller och kanalisering. Det vill säga att i sitt inre ta emot information till andra människor. Jag ägnade mig också åt meditation och lärde även ut detta till andra. Så mitt andliga sökande gick på så sätt från satanismen, det mörka, till New Age, det ljusa. Jag såg inte då att det var samma mörker men med olika täckmantel. Jag letade efter en kosmisk andlig helhet. Jag sökte i astrologi, genom tarotkort, ja, kort sagt allt som bara gick att söka i. Under en period så var jag i Asien och försökte finna ro inom hinduismen. Men istället för den inre frihet som jag sökte så blev jag bara ännu mer bunden i mörkret. Satan hade mig helt under sin kontroll. För cirka 15 år sedan så kom jag i kontakt med en kristen kvinna som började förstå hur det var fatt med mig. Hon var den första människa som jag såg hade något som jag ville få tag på. På grund av olika negativa upplevelser i livet så litade jag inte på någon och trodde till en början att hon var en av alla de där andra kristna som jag hatade. Trots min misstro så blev hon min vän och jag ville ha det som hon hade. Jag fattade inte först att det var Jesus. Efter en tid så började hon att be för mig. Satan ville inte släppa sitt grepp så det blev en hård fight. Under en period så hamnade jag på sjukhus. Kampen var stenhård. I många tillfällen manifesterar sig demonen och jag vet att om inte den kraft som denna kvinna hade inom sig var Jesus så hade hon inte överlevt. Efter år av förbön och undervisning så kunde jag konstatera att jag äntligen var helt fri. Några händelser vill jag återge från min första tid som kristen. Många människor var samlade vid stranden då jag och många med mig skulle döpas. Efter dopet bad pastorn i församlingen alla pastorer och ledare att komma fram och be för dem som döpts.
En ängel i vita långbyxor, vit tunika och långt lockigt guldgult hår kom fram till mig och kramade om mig. Ängeln talade om det som låg bakom och vad Gud hade beredskap för mig i framtiden. En vän till mig som stod i min sida både såg och hörde det jag fick uppleva. Ängeln bad också för en ung pojke och var sedan spårlöst försvunnen. I efterhand kunde vi konstatera att händelsen varken fanns med på det som filmas eller på något fotografi. Och ingen kände heller till någon pastor eller ledare med det utseendet. Efter många år inom satanism och nyandlighet i olika skepnader så hade jag äntligen funnit Jesus, det sanna ljuset. Men kampen att bli verkligt fri tog flera år. De mörka krafterna som tidigare varit en del av mitt liv försökte på alla sätt dra mig tillbaka in i det liv jag tidigare hade levt. Under en period då striden var som allra tuffast fick jag möjlighet att komma ut på landet några dagar tillsammans med en kristen kvinna. På kvällen innan vi skulle gå och lägga oss så bad den andra kvinnan att Gud skulle sätta ut änglar runt huset som en skydd mot mörkret. Och därefter somnade hon. Själv upplevde jag att kampen hårdnade. Jag beslöt mig för att ge upp alltihop och försvinna därifrån tillbaka till det liv som jag kände till. Jag klädde på mig och smög tyst ut genom dörren och stängde den försiktigt bakom mig. Jag började snabbt springa bort från huset, men efter några få steg så sprang jag rakt in i en osynlig vägg och ramlade omkull. Jag försökte en gång till och därefter ännu en gång, men sprang gång på gång mot en osynlig vägg som fanns runt precis hela huset. Jag blev mycket irriterad och undrade om jag höll på att bli tokig. Plötsligt minns jag hur min vän bad innan hon gick och la sig änglar runt hela huset som ett beskydd under natten. Då satte jag mig ner på trappan och grät. Jesus var starkare än allt jag tidigare hade mött. Trots att den andra sidan inte ville lämna mig i fred så var jag nu Guds tillhörighet och stod under hans beskydd eftersom jag gett mitt liv till honom. Detta var en av de starkaste upplevelserna under den tid jag gick från mörker till ljus. Idag, många år senare, är jag helt fri och mycket tacksam till den Jesus som helt förvandlar mitt liv. Jag vet att det inte finns något mörker som inte ljuset, det vill säga Jesus, kan tränga igenom. Om nu sonen gör er fria, blir ni verkligen fria. Johannes 8:36. Och här är Jannes historia. Efter en rad tragiska förluster av nära anhöriga förlorade Janne sin enkla barnatro. Under tonåren övergick han till att bli en sekulär humanist som ansåg att allt som tillhör livet på jorden kan förklaras med naturvetenskapliga metoder och så kallat sunt förnuft. Trots detta fanns den längtan och saknade inom honom efter en äkta andlighet. I sitt sökande kom han i kontakt med olika andliga traditioner som oftast var av mörkare och kult karaktär. Under 70-talet var Janne och hans fästmö med och startade upp ett känt hälsohem. Inflytandet av New Age och olika former av österländsk mystik och österländska religioner var redan vid denna tid mycket stark inom den så kallade hälsorörelsen och den alternativa naturmedicinen. Janne provade allt det nya och spännande som han mötte utifrån en ärlig längtan efter sanningen. Reinkarnation, astrologi, svart och vit magi, telepati, antroposofi, spådom, teosofi, kosmologi, hinduism, buddhism och så vidare. Janne gjorde ett par resor till Asien under 70-talet för att närmare studera vissa religioner på plats och inte minst för att avslöja vad han uppfattade som den kristna väckelsebluffen på ön Timor. Men det blev istället jag som blev totalt avslöjad och avklädd in på bara skinnet, skriver han. Vi låter Janne berätta vidare med egna ord. Strax efter hemkomsten från min andra Asienresa 1974 blev jag svårt sjuk i mina njurar och det bara förvärrades under en 4-årsperiod trots stora insatser med både traditionella och alternativa medicinska behandlingar. I slutet av 70-talet jobbade jag vid ett större sjukhus
för att genom att varva arbete och studier utbilda mig till sjukskötare. Och i ett senare skede återvända till det hälsohem som jag hade varit med om att starta upp. Men det skulle visa sig att Gud hade helt andra planer för mitt liv. Jag blev bekant med en kvinna som inbjuder mig att delta i en kristen bönegrupp. Själv är jag minst sagt måttligt intresserad och fortfarande mycket starkt influerad av mina tidigare andliga erfarenheter och motsätter mig det mesta av det jag får se och höra i denna bönegrupp vars medlemmar jag uppskattar och tycker mycket om. Kvinnan som leder bönegruppen är mycket svårt sjuk i cancer, men hon tror på helande genom förbön. När hennes tillstånd ytterligare försämras så beslutar hon sig för att uppsöka en församling som arrangerar ett förbönsmöte med Rolf Karlsson. På något sätt lyckas hon övertala mig att följa med, trots att jag själv är tämligen psykiskt svag och mycket dålig i mina njurar. I samarbete med färdtjänst så kör vi henne i rullstolen till kyrkan. Det är mycket kallt ute och efter några mils körning lägger värmesystemet i färdtjänstbussen av helt. Rutorna börjar imma igen och temperaturen faller snabbt och mina medpassagerare och jag börjar huttra av kylen. Mina sjuka njurar är mycket känsliga för kyla och börjar nu verka så illa att jag ber att få hoppa av för att kunna få lift tillbaka hem. Men man lyckas övertala mig att fortsätta och intala mig att det blir nog bättre när vi väl kommer fram och in i kyrkans värme. Och har vi ändå kommit så här långt, så låt gå för det. Kyrkan är fullpackad, så när som på några lediga platser längst fram. Det bär mig emot att gå fram. Jag känner mig verkligen som en främmande fågel i sammanhanget, men min kvinnliga bekant vill absolut sitta längst fram i mittgången, och så får det bli. Jag lyckas pressa mig ner på en ledig plats i andra bänkraden mellan två bastanta damer som något ovilligt makar sig åt sidan. Mötet inleds med några sånger, varefter Rolf Karlsson predikar utifrån en text i Romarbrevet där särskilt två meningar sitter som fastätsade än i denna dag. Alla har syndat och saknar härligheten från Gud, Romarbrevet 3:23. Och vi gick alla vilse som får, var en sin egen väg, men all vår skuld la Herren på honom, Jesaja 53:6. Jag måste nog medge att jag kände mig utomordentligt träffad och att detta var så mitt i prick att jag kände ett ordentligt styng i hjärtat. Jag ska springa ut så fort som möjligt, men känner mig ytterst generad på grund av allt folket i den nu mer än fullsatta kyrkan. Så det är bara att lugnt sitta kvar och ta sig igenom hela prediken. Efter prediken är det dags att be för helande av sjukdomar. Rolf talar genom profetisk ingivelse ut olika sjukdomssituationer och manar dem som känner igen sig att räcka upp handen och ta emot helande. När Rolf visar på ett tiotal sjukdomar och folk hittills följdriktigt har räckt upp sina händer, inträffar detta. Båda mina njurar verkar nu så vansinnigt svårt att det känns som jag kommer svimma när som helst av smärtan. Jag tänker att jag inte får ramla åt sidan och hamna i knät på någon av de bestanta damerna som omger mig, utan jag måste försöka falla framåt med risk för att slå huvudet i ryggstödet på framförvarande bänkrad, vilket inte verkar vara så mycket bättre. Gode Gud, om det finns någon sanning i det här spektaklet som jag ser runt omkring mig just nu, så vill jag att du bevisar det genom att hela mig innan jag blir fullständigt galen. Jag tänker bara tanken, jag låter den inte gå över mina läppar. Och några sekunder senare tystnar Rolf, vänder sig mot det håll där jag sitter och säger med sin milda stämma: det sitter en man någonstans, framme till höger, som har haft stora problem med sina njurar de senaste 4-5 år sedan. Och du lider svårt, både fysiskt och psykiskt. Den heliga ande visar mig att du har svåra förkalkningar i njurarnas kärlnystan. Räck bara upp din högra hand så ska du bli helad omedelbart. Aha, det finns tydligen en till som har samma problem som jag, tänkte jag. Och blir lite nyfiken och vänder mig om för att spana över hela kyrkan, inklusive läktaren efter en uppräckt hand. Men det syns ingen vart jag tittar. Hahaha, tänkte jag. Nu fungerar inte detta längre. Hittills har de verkligen varit duktiga på att komma ihåg sina roller.
De har väl övat hela eftermiddagen inför det här kvällsmötet. Men nu är det tydligen någon stackare som har glömt av sig. Haha, så förargligt då. Jag känner faktiskt en viss skadeglädje. För jag tycker fortfarande att hela den här fanatiska frikyrkogrejen är både suspekt och pinsam. Rolf upprepar sin uppmaning. Och jag vänder mig om igen för att se om någon nu äntligen kommer ihåg sin replik till slut. Men inget resultat. Nej, det var väl det jag trodde. Du har en tredje och sista chans, nästan ropar Rolf där framme. Vilken klanskare som inte kommer ihåg att räcka upp din hand när det är dags, tänker jag i mitt allt annat än stilla sinne. När jag känner hur en osynlig hand tar tag i min och bara drar den rakt upp medan jag förvånar sig på. Är det måhända en ängel? Plötsligt som ett blixtnedslag kommer Guds helande kärlekskraft. Den går från handen genom hela kroppen ända ner till fötterna och helar mig på mindre än en sekund. Det känns naturligtvis helt underbart att bli befriad från den hemska smärtan och långvarigt lidande. Men det bästa av allt är att få uppleva Jesu närvaro i sitt hjärta. Att plötsligt bara veta att han älskar mig totalt, att han har dött och uppstått för min skull och att han lever idag och förmår allt. Frälsningens mysterium, det största av alla, kan naturligtvis inte beskrivas eller förklaras med mänskliga ord. Det måste upplevas. Efter 10 års uttalad ateism och ytterligare 10 år av sökande på allt annat än kristna vägar så händer det så stora miraklet i en situation när det är som minst väntat. Vilken Gud som söker upp det som var förlorat.